Till vänster i bilden ser vi ryggtavlorna av två arbetare som vandrar längs motorvägen. Enligt Dorothea Langs bildtext är de på väg mot Los Angeles, Kalifornien, i mars 1937. Väskorna de bär på innehåller förmodligen allt de äger. De har fullt fokus framåt, mot horisonten och nästa jobb, och bryr sig inte alls om den stora reklamskylt som de just passerar. Inte så konstigt kanske, med tanke på att skylten inte alls riktar sig till dem, utan till affärsresande tjänstemän. Det är en annons för järnvägsbolaget Southern Pacific. En man i kostym lutar sig bakåt i en bekväm stol och sluter ögonen. Next time, try the train, står det ovanför honom, följt av ett kursiverat relax. I bilden möts två parallella verkligheter, två sidor av depressionens USA. Fotografiet synliggör avståndet mellan landsbygdens kringresande jordbruksarbetare och den urbana medelklassen. Samtidigt var det just detta avstånd som Dorothea Lang försökte överbrygga. Hon hoppades att hennes bilder av landsbygdens fattigdom och misär skulle nå folket i städerna och väcka opinion till stöd för de hjälpinsatser som The Farm Security Administration ville genomföra.